Lektion 1. Hitta närmaste bibliotek. Jag hörde att du nämnde att du letar efter närmaste bibliotek. Ja, det är jag. Jag älskar att spendera tid på bibliotek. Visst, vilket område befinner du dig i? Jag är nära centrum, nära parken. Det finns ett härligt bibliotek bara några kvarter därifrån. Verkligen. Det är underbara nyheter. Ja, det är det centrala stadsbiblioteket. De har en fantastisk samling. Jag har hört talas om det biblioteket. Känner du till deras timmar? De öppnar vanligtvis klockan 9 på morgonen och stänger klockan 6 på kvällen. Perfekt. Jag kan besöka efter lunch. Vilken typ av böcker letar du efter? Jag är intresserad av fiktion, särskilt historiska romaner. Du hittar massor av dem där. De har ett omfattande urval. Det är spännande. Jag kunde spendera timmar på att surfa. Jag känner likadant. Bibliotek har ett sätt att få tiden att flyga. Det är sant. Det är något magiskt med att vara omgiven av böcker. Föredrar du fysiska böcker eller e-böcker? Jag älskar känslan av en fysisk bok, men e-böcker är också praktiska. Jag håller med. Det finns en charm att bläddra igenom sidorna. Dessutom kan du markera passager och göra anteckningar enkelt. Har du någonsin deltagit i något evenemang på biblioteket? Ja, jag gick på en bokklubb där förra månaden. Det var härligt. Det låter kul. Jag borde följa med dig nästa gång. Du skulle njuta av det. Diskussionen är alltid livliga. Jag kommer att kolla deras schema för kommande evenemang. Bra idé. Bibliotek är ofta värd för författarläsningar och workshops också. Jag uppskattar din hjälp med att hitta biblioteket. Det är mitt nöje. Jag kan inte vänta med att se vilka skatter du hittar. Här är många trevliga timmar tillbringade med läsning på biblioteket. Lektion 2. Sommarminnen. Den här sommaren har varit fylld med massor av pop och popcorn. Absolut. Det finns inget som att njuta av snacks medan du kopplar av utomhus. Vilka har varit dina sommarplatser att besöka? Jag älskade att gå till stranden. Vågorna och solskenet var uppfriskande. Stranden är alltid ett bra val. Jag njöt av nöjesparken. Det låter spännande. Åkte du på några spännande berg- och dalbanor? Det gjorde jag. En av dem var så snabb att jag tänkte att jag kunde flyga iväg. Hur spännande! Jag njuter av adrenalinruschen av sådana åkattraktioner. Vi hade också en picknick i parken som var härlig. Picknick är den perfekta sommaraktiviteten. Vad tog du med dig? Vi packade smörgåsar, frukt och naturligtvis popcorn. Låter som en fest. Jag älskar när popcorn är en del av menyn. Det ger en rolig touch till alla utflykter. Vad sägs om ditt favoritsommarminne?
Jag hade en fantastisk tid på en sommarkonsert med vänner. Det låter fantastiskt. Levande musik är en sådan fantastisk upplevelse. Det är det verkligen. Energin från publiken gör det oförglömligt. Jag önskar att jag kunde ha gått med dig. Nästa gång måste du följa med oss. Vi skulle ha kul. Jag kommer att hålla dig till det. Levande musik och popcorn låter som den perfekta kombinationen. Verkligen. Sommaren handlar om att njuta av gott sällskap och roliga aktiviteter. Jag kan inte fatta hur snabbt sommaren har flugit förbi. Tiden flyger när du har kul. Vad har ni för planer för resten av sommaren? Jag hoppas kunna klämma in några fler utflykter innan hösten kommer. Samma här. Låt oss göra det mesta av det som är kvar av säsongen. Lektion 3. Konfrontera rädslor. Att möta rädsla direkt kan vara bemyndigande. Absolut. Det leder ofta till personlig tillväxt och självförtroende. Vilken rädsla har du mött nyligen? Jag mötte min rädsla för att tala offentligt. Det var en utmaning. Det är en stor rädsla för många människor. Hur övervann du det? Jag tränade framför vänner först. Deras stöd hjälpte mycket. Det låter som ett bra tillvägagångssätt. Kände du dig mindre nervös efteråt? Ja, ju mer jag tränade, desto bekvämare blev jag. Jag uppskattar hur träning kan göra skillnad. Det gör det verkligen. Vad sägs om dig? Har du mött någon rädsla? Jag försökte nyligen bergsklättring, vilket skrämde mig först. Bergsklättring, det är modigt. Vad fick dig att bestämma dig för att prova det? Jag ville tänja på mina gränser och se vad jag var kapabel till. Det är en utmärkt motivation. Hur var upplevelsen? Det var spännande. Utsikten från toppen var värt ansträngningen. Jag kan bara föreställa mig. Det måste ha känts som en enorm prestation. Det gjorde det verkligen. Jag kände mig bemyndigad att ta itu med fler utmaningar. Det är andan. Varje liten seger bygger vårt förtroende. Jag håller med. Det är inspirerande att se hur andra konfronterar sina rädslor. Ja! Att dela dessa erfarenheter kan motivera andra att göra detsamma. Jag tror att vi bör uppmuntra varandra att möta våra rädslor. Absolut. Tillsammans kan vi skapa en stödjande miljö. Låt oss planera aktiviteter som utmanar oss båda. Det låter som en rolig idé. Vad ska vi försöka härnäst? Kanske en matlagningskurs. Att prova nya recept kan vara skrämmande. Bra val. Matlagning kan definitivt driva oss utanför våra komfortzoner. Här är det att möta rädsla och prova nya saker tillsammans. Lektion 4. Stressavlastningstekniker. Jag har utforskat olika sätt att hantera stress. Det är en bra idé.
Vilka tekniker har du funnit användbara? En effektiv metod är djupa andningsövningar för att lugna nerverna före stressiga situationer. Djup andning är fantastiskt. Det kan verkligen hjälpa till att centrera dina tankar. Ja, det är fantastiskt hur något så enkelt kan ha så stor inverkan. Jag håller helt med. Hur övar du djup andning? Jag brukar hitta ett lugnt utrymme, blunda och ta långsamma, djupa andetag. Det låter perfekt. Att fokusera på andetaget kan hjälpa till att rensa ditt sinne. Jag andas in djupt genom näsan och andas långsamt ut genom munnen. Det är en bra teknik. Hur länge tränar du vanligtvis? Jag försöker göra det i ungefär 5 minuter, särskilt innan stora presentationer. Det är en smart strategi. Det kan verkligen hjälpa till att lindra ångest. Har du provat några andra avslappningstekniker? Ja, jag tycker om progressiv muskelavslappning. Hur fungerar det? Du spänner systematiskt och slappnar sedan av varje muskelgrupp i kroppen. Det låter intressant. Tar det lång tid att lära sig? Inte alls. Du kan öva det på bara några minuter. Jag måste ge det ett försök. Låter som ett användbart verktyg. Det är det verkligen. Du kan känna spänningen smälta bort. Vad sägs om mindfulness? Har du utforskat det? Ja, mindfulness meditation är underbart för att vara närvarande. Jag har hört talas om det. Hur övar du mindfulness? Jag fokuserar på min omgivning, märker sevärdheterna, ljuden och dofterna runt mig. Det låter uppfriskande. Jag ska försöka införliva mindfulness i min rutin. Du kommer att älska det. Det hjälper dig att uppskatta de små sakerna i livet. Här är att hitta fred och balans i våra livliga liv. Lektion 5. Bakningsval. Ska vi gå till fullkornsmjöl eller allmjöl? Det är en intressant fråga. Vad lutar du dig mot? Jag överväger fullkornsmjöl för dess hälsofördelar. Det är ett bra val. Det tillför mer fiber och näringsämnen. Ja, men kommer det att förändra kakornas struktur? Det kan göra dem lite tätare, men jag tror att det kommer att bli utsökt. Jag har läst att fullkornsmjöl kan ge en nötaktig smak. Det gör det. Det kan komplettera kakans sötma fint. Tänk om vi blandade båda mjölarna. Det kan vara en fantastisk kompromiss. Det skulle balansera smaker och texturer. Jag gillar den idén. Lite av båda kan vara den perfekta lösningen. Exakt! Dessutom ger det oss en chans att experimentera. Bakning handlar trots allt om att prova nya saker. Ja! Och ibland kommer de bästa recepten från experiment. Kommer du ihåg den gången vi lade chokladchips till bananbröd?
Hur kunde jag glömma? Det var en läcker överraskning. Det visade sig vara en av våra bästa skapelser. Verkligen! Låt oss sikta på ännu en härlig överraskning idag. Så ska vi gå med blandningen av fullvete och allmjöl. Ja! Jag är glad att se hur de blir tillsammans. Jättebra! Jag ska mäta mjölarna nu. Perfekt! Medan du gör det kommer jag att förbereda de andra ingredienserna. Teamwork får drömmen att fungera. Absolut. Bakning är roligare när den delas. Här är läckra kakor och nya kulinariska äventyr. Lektion 6. Hotelluppgraderingar. Jag tror att jag kommer att uppgradera till deluxe-rummet. Det låter som ett bra val. Vad förväntar du dig av uppgraderingen? Jag hoppas på mer utrymme och en bättre utsikt. En vacker utsikt kan göra hela skillnaden under din vistelse. Exakt. Dessutom hörde jag att lyxrummen har en gratis frukost. Det är en underbar förmån. Frukost är min favoritmåltid för dagen. Det sätter verkligen en positiv ton för morgonen. Ja, har du pratat med receptionisten om uppgraderingen? Det gjorde jag precis. De bekräftade att deluxe-rummet är tillgängligt. Perfekt. Jag kan bara föreställa mig hur lyxigt det kommer att bli. Jag kommer att fortsätta med uppgraderingen nu. Jag kan inte vänta med att få se rummet. Hoppas den har en fin balkong. En balkong skulle vara fantastiskt. Vi kunde njuta av vårt kaffe ute. Föreställ dig att du smuttar på kaffe medan du har utsikt över stadens silhuett. Det låter som en dröm. Det skulle vara så avkopplande. Jag kommer att fråga om de erbjuder några speciella bekvämligheter i deluxe-rummet. Bra idé. Kanske ge dem tillgång till spa eller sen utcheckning. Dessa bekvämligheter skulle förbättra vår vistelse ytterligare. Ja, det är alltid skönt att ha lite extra lyx. Jag uppskattar att du uppmuntrar mig att uppgradera. Du förtjänar det. Att behandla dig själv är viktigt när du reser. Jag kommer att hålla er uppdaterade om hur rummet ser ut. Snälla gör det. Jag är glad att höra allt om det. Här är en fantastisk vistelse och oförglömliga minnen. Lektion 7. Campingäventyr. De tog med mycket mat till vår campingresa. Ja, jag blev förvånad över hur mycket de packade. Jag måste erkänna att jag var orolig för att vi skulle ta slut. Jag också. Men jag tror att vi har tillräckligt med snacks för att hålla en vecka. Och de tog med insektsmedel, vilket är en livräddare. Absolut. Jag vill inte vara en myggbuffé. Den ljusa familjen hade en lägereld den första natten, eller hur? Ja, det var så kul att rosta marshmallows och göra s'mores. Jag älskar hur lägereldar förenar alla. Det gör de verkligen.
Det är något magiskt med att dela berättelser vid elden. Såg du hur glada barnen var med elden? Ja, de blev förtrollade av lågorna och ville skåla allt. Jag tänkte att de kanske skulle försöka laga sina skor vid ett tillfälle. Det hade varit en katastrof. Tack och lov, de höll sig till marshmallows och choklad. Ja, dessa smores var kvällens höjdpunkt. Jag skulle kunna äta s'mores varje dag och aldrig tröttna på dem. Samma här. De är den perfekta kombinationen av sött och klibbigt. Vad mer tog den ljusa familjen med som förvånade dig? De packade en bärbar högtalare. Det var skönt att ha musik vid elden. Det är lysande. Musik lägger till en helt ny atmosfär till camping. Det gör det verkligen. Vi borde definitivt göra det oftare. Nästa gång borde vi ta med fler matcher till kvällen. Ja. Brädspel eller kortspel skulle vara perfekt för camping. Jag ser redan fram emot vårt nästa äventyr. Lektion 8. Affärssatsningar. Det låter lovande. Nämnde du något specifikt belopp du hoppades på? Ja, jag indikerade att jag letade efter cirka $50,000. Det är en rimlig begäran om att starta ett nytt företag. Tack. Jag tror att det kommer att bidra till att täcka initiala kostnader och marknadsföring. Har du beskrivit hur du planerar att använda medlen? Ja. Jag skapade en detaljerad budget för att visa potentiella investerare. Det är viktigt. Investerare uppskattar att se en tydlig plan. Absolut. Det visar att jag menar allvar med mitt företag. Hur gick din pitch? Kände du dig säker? Det gjorde jag. Jag tränade flera gånger, vilket verkligen hjälpte. Det är fantastiskt att höra. Förberedelser är nyckeln till framgång. Ja, jag kände mig redo att svara på alla frågor de kan ha. Verkade de intresserade av ditt förslag? De verkade engagerade och ställde tankeväckande frågor. Det är ett positivt tecken. Gav de dig någon feedback? De nämnde att de gillade min vision, men föreslog att förfina min marknadsföringsstrategi. Det är ett värdefullt råd. Det visar att de är investerade i din framgång. Exakt. Jag uppskattar konstruktiv kritik. När förväntar du dig att höra tillbaka från dem? De nämnde att de skulle följa upp inom en vecka. Jag hoppas att du får goda nyheter. Tack. Jag är försiktigt optimistisk. Om allt går bra, vad blir ditt första steg? Jag planerar att anställa ett litet team för att hjälpa till med den första lanseringen. Det låter klokt. Ett stödjande team kan göra stor skillnad. Jag håller med. Jag vill omge mig med motiverade individer. Jag kan inte vänta med att se ditt företag blomstra. Tack.
Ditt stöd betyder mycket för mig. Här är framtidens framgång och spännande nya möjligheter. Lektion 9. Skapa anslutningar. Jag tycker att gå med i communityklubben är ett smart val. Absolut. Det kommer att vara ett bra sätt att få nya vänner och dela erfarenheter. Jag är glad över att träffa människor med olika bakgrunder. Ja! Varje person tar med sig en unik historia till bordet. Vilka aktiviteter ser du mest fram emot? Jag kan inte vänta på matlagningskurserna. Att lära sig nya recept tillsammans låter kul. Det låter roligt. Att laga mat med andra kan skapa ett trevligt band. Exakt. Dessutom får vi smaka på våra skapelser efteråt. Jag hoppas att de har en mängd olika kök att utforska. Jag är säker på att de kommer att göra det. Det är en chans att bredda våra kulinariska färdigheter. Hur är det med bokklubben? Är du intresserad av det? Ja, jag älskar att diskutera böcker med andra. Det ger djup till läsupplevelsen. Jag håller med. Det kan leda till intressanta samtal och nya perspektiv. Definitivt. Böcker kan väcka debatter och skratt. Jag är glad att vi bestämde oss för att delta i dessa aktiviteter tillsammans. Jag också. Att ha en vän gör allt roligare. Det är trevligt att dela med sig av dessa erfarenheter och skapa minnen. Ja, jag ser fram emot allt kul vi kommer att ha. Låt oss göra en pakt om att delta i varje evenemang tillsammans. Låter som en bra plan. Vi kan hålla varandra ansvariga. Här är nya vänskap och spännande äventyr framöver. Lektion 10. Få ut det mesta av fritiden. Hallå! Hur har du spenderat din fritid på sistone? Jag har utforskat nya platser runt om i staden. Det låter spännande. Vad har du upptäckt? Jag hittade en härlig park med vackra vandringsleder och en liten sjö. Låter perfekt för avkoppling. Gick du ensam eller med någon? Jag åkte med några vänner. Vi hade picknick vid vattnet. En picknick låter härligt. Vad tog du med dig? Vi packade smörgåsar, frukt och några hemlagade kakor. Dessa kakor måste ha varit en hit. De var. Alla älskade dem, särskilt med chokladflisen. Jag kan se varför. Vad mer har du gjort? Jag började också ta en keramikklass. Det är mycket roligt. Keramik. Det låter kreativt. Hur går det? Jag njuter av det. Jag gjorde några skålar, även om de är lite snedställda. Alla konstnärer måste börja någonstans. Exakt! Instruktören sa att ofullkomlighet tillför karaktär. Jag älskar det perspektivet. Jag borde prova keramik också. Du borde definitivt. Det är ett bra sätt att varva ner och uttrycka dig själv.
Jag har spenderat min fritid med att vandra. Vandring är fantastiskt. Har du utforskat några nya spår? Ja, jag vandrade nyligen en stig som ledde till ett fantastiskt vattenfall. Det låter hisnande. Tog du några bilder? Det gjorde jag. Utsikten var otrolig. Jag önskar att du kunde se den. Jag skulle gärna vilja. Naturen har ett sätt att inspirera oss. Det gör det verkligen. Vi borde planera en vandring tillsammans snart. Det är en bra idé. Jag skulle njuta av att utforska nya spår med dig. Här är för att få ut det mesta av vår fritid. Lektion 11. Konsten att ställa frågor. Jag tror att ställa insiktsfulla frågor visar mitt genuina intresse. Absolut. Det visar att du är engagerad i konversationen. Människor uppskattar när andra visar nyfikenhet på sina tankar. Ja, det uppmuntrar till en mer meningsfull dialog. Vilka typer av frågor tycker du är mest effektiva? Öppna frågor är bra. De bjuder in detaljerade svar. Det är vettigt. Istället för ja eller nej får du rikare information. Exakt. Det bidrar också till att skapa en bekväm atmosfär. Har du någonsin stött på utmaningar när du försöker ställa frågor? Ibland oroar jag mig för att ställa fel fråga och verka påträngande. Det är en giltig oro. Hur övervinner du det? Jag försöker lyssna noga på den andra personen först. Att lyssna är nyckeln. Det låter dig skräddarsy dina frågor på lämpligt sätt. Ja, det visar också respekt för deras perspektiv. Jag tycker om att fråga om människors upplevelser. Det leder ofta till bra historier. Det är sant. Alla har unika berättelser att dela. Vad sägs om uppföljningsfrågor? Använder du dem ofta? Absolut. De hjälper till att fördjupa konversationen och visa att du är intresserad. Jag kommer att ha det i åtanke. Det kan hålla diskussionen flytande naturligt. Ja, det är som att bygga en bro till mer engagerande ämnen. Har du någonsin ställt en fråga som förvånade dig med svaret? Ja, en gång frågade jag någon om deras största utmaning och de öppnade sig helt. Det är mäktigt. Det visar effekten av att ställa rätt frågor. Verkligen! Det kan leda till oväntade insikter och kopplingar. Jag uppskattar dina tankar om detta. Det inspirerar mig att bli mer nyfiken. Jag är glad. Nyfikenhet är ett underbart drag att vårda. Här är att ställa mer insiktsfulla frågor och berika våra samtal. Lektion 12. Planera en resa. Jag tror att jag borde stanna minst 3 till 4 dagar i varje stad. Låter som en solid plan. Det ger dig tillräckligt med tid att utforska. Exakt, jag vill fördjupa mig i den lokala kulturen. Det är det bästa sättet att verkligen uppleva en plats.
Finns det några städer du rekommenderar för en längre vistelse? Absolut. Jag tycker att Paris och Rom är perfekta för längre besök. Jag håller med. Båda städerna är rika på historia och konst. Ja, det finns så mycket att se och göra i var och en av dem. Jag skulle gärna vilja vandra genom Louvren i Paris. Ja, du kan tillbringa en hel dag där och fortfarande inte se allt. Vad sägs om Rom? Vad ska jag inte missa? Du måste besöka Colosseum och Vatikanen. Båda är ikoniska. Jag har alltid velat stå inne i Colosseum. Det är hisnande. Man kan nästan känna historien när man står där. Jag borde också prova lokala livsmedel i varje stad, eller hur? Definitivt. Varje stad har sina egna kulinariska läckerheter. Jag kan inte vänta med att prova äkta italiensk pasta. Och glöm inte gelato. Det är ett måste-försök. Jag ska göra en lista över alla rätter att prova. Det är en bra idé. Mat är en viktig del av resan. Hur brukar du planera dina måltider när du reser? Jag gillar att undersöka lokala restauranger och be lokalbefolkningen om rekommendationer. Det låter effektivt. Jag kommer att göra detsamma. Att prova gata mat kan också ge läckra överraskningar. Jag är upphetsad över den här resan. Låter som ett stort äventyr. Det kommer att bli. Kom bara ihåg att ta massor av bilder. Jag ska! Jag vill fånga varje ögonblick av min resa. Lektion 13. Påskfirande. Jag hörde att Samantha ska på påskäggsjakt i helgen. Det låter som så kul. Påskäggsjakt är alltid en glädje. Det är de verkligen. Har du någonsin deltagit i en som barn? Ja, jag minns att jag sprang runt på gården och letade efter gömda ägg. Det var de bästa stunderna. Har du en strategi för att hitta flest ägg? Det gjorde jag. Jag tittade alltid i buskarna och under picknickbordet först. Smart tänkande. Jag gick vanligtvis efter de uppenbara platserna, som nära träden. Dessa fläckar är ofta de första som kontrolleras. Jag minns spänningen över att hitta det gyllene ägget. Åh, det gyllene ägget var alltid det bästa priset. Hittade du det någonsin? En gång. Det fanns en speciell överraskning inuti. Det måste ha känts som att vinna en skatt. Det gjorde det verkligen. Hur är det med Samantha? Vad hoppas hon hitta? Jag tror att hon är upphetsad över chokladen gömd i äggen. Choklad är alltid en favorit. Det gör jakten ännu mer spännande. Ja, förväntan på vad varje ägg rymmer är en del av det roliga. Hoppas vädret är fint för jakten. Jag också. En solig dag gör allt roligare. Planerar du att delta i några påskaktiviteter i år?
Jag kanske deltar i ett familjesammanträde. De har ofta sin egen äggjakt. Det låter förtjusande. Familjesammankomster är alltid fyllda med glädje. Ja! Det är en chans att skapa vackra minnen tillsammans. Här är en underbar påsk fylld med kul och skratt. Lektion 14. Fitnessresa. Det har varit tufft, men jag är fast besluten att komma i form. Det är fantastiskt att höra. Har du funderat på att sätta upp specifika mål? Ja! Jag vill gå ner några kilo och bygga mer muskler. Det är utmärkta mål. Har du tänkt på en träningsplan? Jag har! Jag planerar att integrera både konditionsträning och styrketräning. Styrketräning. Låter balanserat. Cardio hjälper till med uthållighet medan styrketräning bygger muskler. Exakt! Jag har också börjat spåra mina måltider. Det är ett smart drag. Att hålla en matdagbok hjälper dig att hålla dig ansvarig. Det är ögonöppnande att se vad jag äter dagligen. Jag kan föreställa mig. Ibland inser vi inte hur mycket vi konsumerar. Har du någonsin satt upp fitnessmål för dig själv? Ja, jag satte upp ett mål att köra en 5 Kelvin förra året och jag slutförde det. Det är imponerande. Hur förberedde du dig för det? Jag följde en träningsplan som gradvis ökade mitt avstånd. Jag kan behöva följa ett liknande tillvägagångssätt för mina mål. Det fungerar bra. Konsistens är nyckeln till att bygga uthållighet och styrka. Jag uppskattar din uppmuntran. Det hjälper att prata om det. Jag är glad. Support kan göra stor skillnad i din resa. Vilka utmaningar mötte du under träningen? Jag kämpade med motivation några dagar, men jag påminner mig själv om mitt mål. Det är en bra strategi. Jag kommer att ha det i åtanke. Kom ihåg att det är okej att ha lediga dagar. Fortsätt bara att trycka framåt. Tack för råd. Jag känner mig mer motiverad redan nu. Du är välkommen. Låt oss regelbundet kontrollera varandras framsteg. Låter som en plan. Här är att komma i form tillsammans.